Det här kommer vara fantastiskt i sommar. Wow, jag vet inte vad jag tänkte Idun, men good work. Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag hade jag tänkt att vi skulle testa lite nyheter ifrån Idun Minerals. Jag har fått hem bland annat deras nya lip crayons i 3 färger. Jag har också fått hem deras fresh face palette. Och jag tänkte också att vi skulle använda Idun Minerals mineralfoundation i Saga. Och jag har använt mineralfoundation innan, men inte i Duns. Så det tänkte jag att vi skulle göra idag. Jag hoppas att ni är taggade på det. Om ni undrar vad jag har på ögonen så är det en av Technics paletter. Och jag kommer att göra en stor video om alla Technics paletter. Det kommer så småningom, men antagligen ganska lång tid efter detta, eftersom det är 7 eller 8 paletter. Jag ska hinna filma med alla, testa alla. Ni förstår. Men idag ska vi alltså testa dessa ifrån Idun Minerals. Så jag kommer att börja med foundation och sen tar vi det därifrån. Så det första är att jag har fått en kabuki brush tillsammans med den här foundationen. Och jag vet inte om jag tycker nog att den här kanske är lite för liten, men jag ska testa den. Det här är alltså Idun Minerals, den heter bara kabuki brush. Och så ser foundationen ut så här. Nu ska vi se. Jag kommer inte använda någon primer eller liknande. Jag har SPF på huden så jag är ganska kladdig. Så vi får ha det i tankarna nu när vi testar den här. Jag gillar verkligen färgkollektion, eller nu heter de bara färg förresten, Färgs mineralfoundation. Jag gillar verkligen Decay's mineralfoundation. Jag har använt väldigt mycket foundation i mineralform. Men det är väldigt länge sedan jag använde någonting sånt, alltså någonting nytt. Så det ska bli kul att testa. Jag räknar med att jag ska kunna tänka det mesta, men kanske inte mina värsta breakouts här nere på kinden och så. Så det kommer jag börja applicera med. Jag har också tagit fram min färgkollektions kabuki. Det är den här jag är mer van att jobba med. Så det beror lite på, men jag ska börja med att testa den här tror jag. Den kommer med en sån här liten flörp. Jag hoppas att den här färgen är bra, det tror jag att den är. Jag slår alltid ut i locket. Tar produkt, jobbar in det i själva borsten. Och sen slår jag av. Det är så jag jobbar med foundation, så jag, eller mineralfoundation. Jag doppar, snurrar, slår av. Okej, vi börjar vi. Okej, så det här är ett 30 sekunders väldigt lätt täckande, eller väldigt lätt, vad heter det, lager utav foundationen. Jag tycker att den är väldigt täckande för att ha gått så fort och att det liksom tog så lite produkt. Borsten är också jättebra, den tar lite lång tid tycker jag för att vara en kabuki brush. En sån här går mycket snabbare. Jag ska testa med färg, pen, eller alltså färgen här är så mjuk, för den är mjukast jag har. Jag ska testa med den också på den andra sidan och se om vi kan få i. Den här får man ju då doppa lite annorlunda givetvis. Se till att du kommer i penseln och slå av. Jag ska se sen också om jag kan bygga upp den, men jag börjar med att se skillnaden. Den ser väldigt fin ut. Saga ser för övrigt ut, heter den Saga? Ja. Saga ser för övrigt ut att vara en ganska bra färg för mig, men nu kör jag på den här sidan. Det finns lite att säga, jag tycker att den känns väldigt bra, färgen är väldigt bra, den är väldigt väldigt fin. Funkar väldigt likt mina andra mineralfoundation som jag tycker om. Jag tror absolut att jag kommer tycka om den här. Jag föredrog den med färgsborste, men det som blir väldigt smidigt nu är ju typ under ögonen och så. Eller om man typ vill spot, vad ska man säga, oj, lappen från den. Om man nu då liksom vill spotkonsila lite, för jag har ingen flytande concealer och ingenting under. Jag vill också säga att när ni jobbar med mineralfoundation så är det väldigt viktigt att ni buffar in den i huden. Det är en foundation som ska buffas ner i dina porer. Och det låter läskigt, men det är så det funkar. Jag föredrar också att inte använda en primer. Nu har jag som sagt väldigt kladdigt solskydd, så det blir lite av en primer ändå. Men jag gillar inte att använda en primer under en mineralfoundation, för då känns det inte som att produkten går ner i porerna ordentligt.
En annan grej varför jag verkligen gillar mineralfoundation på sommaren är, jag brukar inte sätta min mineralfoundation med något puder eftersom jag inte använder några flytande produkter tillsammans med mineralfoundation. Ibland använder jag concealer under och då sätter jag de områdena med puder helt klart innan jag fortsätter med mineralfoundationen. Men det är att jag kan slänga ner en liten dosa och en liten borste i min väska. Och om till exempel solglasögonen skaver bort så behöver jag bara buffa in lite ny mineralfoundation där. För att mineralfoundationen kakar inte. Jag kan, alltså, när den inte längre vill, alltså vad ska man säga, när det redan är full täckning där eller liksom det ligger tillräckligt med produkt, då kommer det bara lägga sig på huden och det är bara att slå bort. Men jag ska buffa in den här klart, sen ska jag göra en liten, så ska ni få se hur det ser ut. Okej, så nu sitter foundationen på så mycket som jag tycker att jag kan, vad ska man säga, applicera det. Den är ganska glowy, som ni ser så ger den inte ett matt resultat som man kan tänka att ett puder gör. Men en mineralfoundation är inte samma sak som ett löspuder eller en fast kompakt puder liksom. Utan det är en väldigt speciell produkt, så det ger väldigt mycket glow. Okej, så nästa sak vi ska testa är då Fresh Face Palette ifrån Idun. Och här i så är det två stycken bronzers, en illuminating blush och en highlighter. Det här ser verkligen ut som att det kommer passa mig perfekt. Så jag kommer börja nu med att testa den matta bronsen, för det finns också en illuminating bronzer. Och jag tar en Kix powder brush faktiskt och applicerar den här med. Okej, första intrycket är att det bländas som en dröm över mineralfoundationen, vilket inte alltid är fallet. Ibland så kan mineralfoundationen ha en textur som inte saker fäster så bra på. Det kan man ha i tankarna när man jobbar med mineralfoundation. Det är inte alltid så, givetvis. Men jag tycker att det har en tendens att vara så. Superfin färg på mig. Superfin, lätt att jobba med, mysig, alltså alla bra grejer i den här, verkligen. Jag gillade verkligen den här penseln till, den var stor och fluffig lagom till den här. Men jag tyckte jättemycket om bronsen. Jag tänkte att jag skulle ta lite av den här illuminating blushen också, eller brush, blah. Jag tänkte att jag skulle ta lite av den här illuminating bronsen också. Och den lägger jag lite, jag hoppas att ni ser det där glowet. Jag lägger den precis på samma ställe, men liksom här lägger jag den lite över, som på hela kindområdet. Gud! Så att inte de ställena jag har brontårat lite liksom, skulpterat lite mer. Åh! Gud vilket fint glow. Den här skulle alla människor älska som inte vill ha den här beaming highlighten, utan bara ha lite mer illuminated liksom. Så jag lägger inte den här riktigt hela vägen upp, utan jag... Mama! Beautiful! Den där var superfin. Jag tar också lite utav illuminating blush med samma pensel. Nu hoppas jag att den här är fin. Den är så här en tråkig färg, du vet, som jag älskar. Men gud, jag behöver typ inte ens en highlighter. That glow though! Alla människor som vill ha den här, ni vet, healthy glow, all of that, you're gonna love this. Och jävlar, jag vill typ inte ha någon highlighter just nu. För att den här var så fin. Jag lägger lite överallt nu. Wow, vad fint. Ska jag ens ha någon highlighter? Jo, jag vill testa highlighten. Gud. Alltså wow, mitt glow på kinderna just nu. Jag fick ju med den här Face Definern ifrån Idun, som jag tänkte testa med highlighten. Highlighten ser ut som en väldigt, väldigt ljus champagne. Jag tänker inte överdriva med highlighten då. Kom igen Margareta, du klarar det. För att det här, mina kinder just nu, jag ser så fräsch ut. Så jag lägger bara... Okej, Idun. Okej. My lord. That glow. Jag vill bara ha det här, jag vill bara se fräsch ut. Shit vad fin. Okej, jag blir alldeles till mig. Kolla mina kinder just nu. Jag har så lite produkt och ändå så ser jag ut som en, alltså, glowing goddess. Det här kommer vara fantastiskt i sommar. Wow, jag vet inte vad jag tänkte i den, men good work. Det där var amazing hörni. Shit vad fin. Den här ska jag försöka redigera idag, så att ni får den här snart. Men wow vad fin. Tjuck, tjuck. Jag tänkte att jag skulle visa er alla tre läppfärgerna som jag fick hem. Det finns säkerligen i fler färger, jag vet inte riktigt hur många. Men jag har fått hem de här i Birgit, Agneta och Annifrid. De ser helt amazing ut, så jag plockar ut dem och sen testar vi dem allihopa.
Okej, okay, så här ser komponenten ut. Superfina, det är som en penna med väldigt snyggt lock. Och de är väldigt så här. Det är ingen billig plast. Det märks verkligen att de har valt en bra förpackning. Jag kommer börja med färgen Birgit. Och det är en väldigt, väldigt fin rosa, ganska djup doft tänkte jag säga, färg. Okej, Birgit är alltså ganska mycket mer skrikig än vad jag trodde. Wow, den här borde ha till den här ögonsminkningen, eller hur? Super, super fin Birgit alltså. Sedan tar jag Lip Crayon Rich Color Moisture i färgen Agneta. Det här är alltså Agneta och det här är en mycket, mycket ljusare rosa nyans. Okej, okay, det ser lite galet ut till den här looken tycker jag. Men det här blir ju en perfekt toppertjej om man vill göra lite med ombre. Oavsett vilken läppfärg jag väljer idag så kanske jag lägger den här lite i mitten för att skapa lite dimension. Superfin, krämig, känns bra. Jag förstår verkligen varför de kallas Rich Color and Moisture. För det är jätte, det känns väldigt bra på läpparna liksom. Sedan tar jag då den sista och den heter Annifrid. Den här ser jättefin ut, det ser ut som en mer typical nude. Jag märker nu också att de här går att skruva upp och ner, vilket är kanonbra. Det här är alltså Annifrid, den här gillade jag. Wow, vilken fin nude. Jag gillade alla tre jättemycket, alltså jag kan tänka mig att den här, vad heter den nu då, Agneta som var så ljus. Lägger lite här. Damn girl. Jag gillade de här super mycket. De känns väldigt bra. Jag får se. Jag får återkomma i någon kommande video vad jag verkligen tyckte om dem under dagen och hur de känns och allt sånt där. Men första intrycket är kanon, kanonbra. Men jag ska göra klart ögonen och lite sånt så rappar vi upp den här videon alldeles strax. Så då har jag gjort färdigt hela looken och jag måste säga att jag är så imponerad. Alltså den här facepaletten. Alltså de här kinderna just nu, det är länge sedan som jag testade en palett så här där alla fyra färgerna bara amazing. Ärligt talat, det är ofta jag pratar om olika bronzer och rouge och allting, men ni ser ju hur fint det liksom har skulpterat ansiktet och gett mig ett glow utan att se glittrig eller skimrig ut, så har det bara beautiful. Älskar denna, läppprodukterna kändes bra, foundationen kändes jättebra, men facepaletten kändes amazing. Verkligen bra jobbat Idun Minros. Superglad och tacksam att jag får testa detta. Så tack så mycket att du är här och tittar på min kanal. Glöm inte bort att prenumerera när du går. Och sen så syns vi faktiskt igen i min nästa video. Hej då!